Finns det riskfaktorer? Det vanligaste är ju, är man ung? Ja, det är en riskfaktor. Kvinna, är det en riskfaktor? Att vara kvinna i det här sammanhanget? Kanske, när man sitter och polar data, Kanske, jag kan inte med säkerhet säga det. Sen är det lite svårt att kunna göra en jämförande studie, för att om man skulle titta på unga kvinnor i 30-årsåldern, så kan vi hitta 100 000 barn föds i Sverige, 30 000 epiduraler lägger vi ungefär, ungefär i runda tal, i Sverige. Vi lägger inte 30 000 epiduraler på unga män i 30-årsåldern. Så det är lite svårt att kunna, alltså delvis, 29 000 av dem hade svimmat innan. men eh, så det, det är lite svårt att göra de, den typen av studier idag. Eh, nålstorlek, har den betydelse? Ja, absolut. Den är en, absolut, en av de absolut viktigaste. Eh, när vi pratar om nålstorlek så fanns det en era, det här, alltså vi är väldigt kreativa, när vi går tillbaka och tittar på studierna så kommer det liksom våg av saker och ting, och då var liksom, nålriktning väldigt viktigt. Det att, att man ansåg att flavums gick i parallella linjer, så att om man skulle sticka så skulle man efter att man hade stuckit så skulle man vrida nålen 90 grader. Det stämmer inte. Ligamenten flavomsligament eh, ligament den går inte i parallella riktlinjer. Det är ingen motorväg med, med eh, linjer på vägen, utan de går väldigt olika. Multipla försök, är det en risk att skapa en dura-punktion? Handen på hjärtat. om... Eh, er ästeläkare går ner dagtid, jourtid kan vi liksom lägga om ästeläkare, unga ästeläkare som har precis lagt 25 epiduraler, går ner till förlossningen. Hur många gånger får hen försöka lägga en epidural innan den får ringa sin specialist eller seniora? Där var det tre tror jag, var det, var det tre du visade? Där var det tre också. Tack, vi måste ha lite riktlinjer. Jourtid förstår jag beroende på situationen, bakgrunden kan inte åka hemifrån, hjälpa till, även om eh, jag skulle nog säga att, att den ska göra det. Eh, men eh, jag har, vi har ingen bakkurssystem så jag kan inte tala om hur bakgrund ska göra. Det är en absolut riskfaktor. Vi vet ju att för varje nytt försök så ökar risken för en durapunktion med 10%. Om ni tänker själva när ni har försökt lägga en epidural, eller någonting som inte går, hur stressad blir ni? Oavsett hur erfaren ni är. Luft eller koksalt i sprutan, spelar någon roll? För det var också en era. Men de, här med, de här med luft hade mer durapunktioner än de här med koksalt. Är det någon skillnad? Nej. Men däremot, om ni är vana att lägga med luft och idag byter till koksalt, då kommer ni få få dura durapunktion. Så använd den metod ni är vana vid. Så finns det andra komplikationer med luft, men det har inte med durapunktioner att göra. Övervikt, är det en riskfaktor för dura pension? Ja, det är precis tvärtom. BMI under 24 eller 23, eh, tror jag finns det en studie som pratar om. Det är någonstans där. Under 23 är en större riskfaktor. För där vågar vi mer ju. Men vi ser ju kolumnarna, men den är ju här ju. Och så går vi in. Yes. Mm. Jag kan du använda om du har lärt dig att använda hängande droppe. Sen är det inte alla, alla, alla eh, leverantörer av epiduraler som har den tensionen Den spänningen den elektriska spänningen som det behövs, där droppen står kvar eller inte. Så Det beror på om, om du är van att lägga, jag har ingenting emot det. Den är till och med, den är till och med väldigt elegant tycker jag. Hör ni kejsarsnitt. Är det en riskfaktor efter att man har fått sin dura funktion att utveckla postpinal huvudvärk? Om jag har gått och gjort en punktion, och sen så blir mamman snittad. Vet ni varför jag har lagt upp den bilden? För det var i en era på slutet på 90-talet i England där man polade data och tyckte liksom, att okay, har du gjort dura punktion, då ska du gå och snitta mamman, för då minskar du risken att den utvecklar huvudvärk. Snälla, använd, om ni använder den idag, huvud, den sortens huvudverk är inte en indikation för att göra kejsarsnitt på en kvinna. Men om man polar data, retrospektiv data, det är därför jag har skrivit kanske, men använder den inte. Det här är en studie vi gjorde för några år sedan, där vi visar att ja, det läggs ju ungefär, i Norden så föds det nästan 300 000 barn. 90 000 av kvinnorna får epidural, det vill säga 30%. Ungefär 1% får DURA-punktion, och drygt 80% utvecklar huvudvärk. Nu eh, får du tänka på att vi i Sverige har inget nationellt register för det här. Det enda landet i den här serien som hade ett register, det är Island, med tre sjukhus och 5 000 förlossningar. Det är ganska enkelt. Men så att ni får inte lita på datan helt och hållet. Någonstans där ligger vi. Och Hur ofta lyckades epidural blood patch? För det är liksom golden standard av behandling, alltså. Men vi ska patcha folk. Ja, när man lägger ihop, liksom, att, vad tror du? Hur ofta lyckas du? För det fanns inte så ordentliga siffror här. Ja, vi tror att 70 procent lyckas vi, och lägga en epidural blood patch lyckas och det med med Darbella Patch. Men det som var väldigt skrämmande i det här, det är att då i alla fall, så var det 50 av samtliga tillfrågade sjukhus i Norden med obstetrisk anestesi som hade diagnost, nedskrivna diagnostiska kriterier på postminal huvudvärk, och hade en metod för att liksom alla måste passera den här checklistan. Den siffran är lite bättre idag. Hur är incidensen internationellt? Ja, det var det jag sa, från 0,5 och uppåt. Men enligt NICE-kriterierna så ska vi försöka hålla oss under 1 procent vad gäller, gäller DURA-punktioner. I Nordamerika så har de nästan 20 000 fall per år. Och Vet ni vad? Jag tror att det var 2014 det kom en studie. Det här är den Andra vanligaste orsaken till att obstetriska anestesiologer blir stämda i USA. Den första det är ju när, när det går riktigt illa för mamma, och mamma dör. Det här är den andra vanligaste, enligt deras eh, beräkningar. Hur, ofta av er, hur många av er har känt klockan nio på kvällen, eller någon som ringer, att ja, men det här är mamma med eller det här är en patient med postspinal huvudvärk, klockan nio på kvällen. Har ni strategier för handläggaren, eller får ni också huvudvärk av det? Jag tror att det är inte är så ovanligt att om man inte har skapat de strategierna, så blir man själv väldigt stressad. och En stressad narkosläkare kring det här tillståndet betyder en fördröjning av patientens vård. Och allt vad det betyder med en fördröjning.